Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är en jäkligt speciell video. Vi spelar med världens galnaste sjuåring. Han är skitrolig, vi spelar födelsedagslir och alltså, han är asrolig, han heter Hugo. Och jag garvar hela den här videon. Titta färdigt på hela och kommentera om ni vill se fler videos med Hugo. Det var skitroligt. Innan vi drar igång, tumma upp videon, klicka på prenumerera där nere och klicka på ringklockan. Gillar ni det jag gör, använd Kevster under support creator, så blir jag skittacksam. Nu rullar vi videon. Hugo, låt de andra prata lite nu också. Och andas lite. Lisa, Lektor, jag säger till när vi hoppar. Ja, gör det. Men du behöver inte skrika, kompis, vi hör dig. Nu! Nu kör vi, grabbar. Nu kör vi, grabbar. Det får vi se. Ah, okej, okay. Du landar där. Jag landar här. Jag landar här. Du behöver inte, Hugo, du behöver inte skrika, kompis. Vi hör dig. Vi hör dig, Hugo. Du behöver inte skrika. Nu dog jag. Nej. Men du behöver inte skrika. Vi hör dig prata vanligt, kompis. Jag lovar. Jo, men för det är Micke som har förhört. Nej, det är du som skriker. Det är Micke som är hör, kompis. Okej, okay? Hugo. Små bokstäver. Okej. Okej. Jag väljer landningsställe nu, Hugo, okej? Okay? Jag väljer landning. Nej, nu får du lugn. Alex, du är här, va? Ja, jag är här. Ja, bra, det är bra. Grabbar, nu hoppar vi här. Och så landar vi tillsammans, okej? Okay? Är du redo, Hugo? Men var ska vi hoppa? Vi ska hoppa. Du behöver inte skrika. Vi hör dig fast du inte gapar, kompis. Nej, det vill vi inte ha. Nu hoppar vi där, grabbar. Höger, direkt, okej? Okay? Nu! Ska vi landa här? Nej, vi ska hoppa mitten, ska vi. Nej, inte mitten, vi ska hoppa fort, nej. Fortilja. Här, det är jag som, eller? Jag blir mine. Där är lite blått. Ja, där lyser blått och lila. Nej, där lyser orange, ja. Ja, och blått. Men Hugo, landa med dem. Nej, det lyser blått och lila. Hugo, du måste komma till oss, kompis. Ja, men ni säger att vi ska landa mitten. Det här är inte mitten. Nej, det var jag som så fint. Okej, grabs, jag har nyckeln till rummet. Nej. Men vänta på mig! Vi det är så jävla roligt. Ja, vad nu kör vi. Fixar bra loot då. Okej. Okay. Hallå, Jolin. Ja, vi kan ta det strax. Grabbar, kommer ni till oss då? Hugo, är du här? Nej, jag är nere! Alltså, Hugo, varför skriker du? Varför skriker du, Hugo? Nej, jag ska Ja. Ja, lyser nu, boys. Du kan ta denna, nej, vänta, lugn. Okej, det är lugnt. Nu slår vi sönder domar. Men jag behöver AS-stopp. Ja, du behöver inte. Vi får AS-stopp. Du behöver inte skrika så mycket. Nu drar vi, boys. Okej, okay. Jag har 500. Kom upp så tar vi helikoptern. Jag kommer och plocka er. Åh, jävlar. Linkan, tack så mycket för din follow. Skicka mig! Nu åker vi utan dig, Hugo. Nu åker vi utan dig, Hugo. Nej! Hej, Hugo! Vänta! Kom nu, Hugo. Hoppa. Kör vi. Vi får se, Sofia. Hej! Nej, jävlar du ut. Åh, jävlar. Kom oh. Det verkar inte vara någon här, alltså. Jag fick hajen! Ja, varför skriker du hela tiden? Vad lugna ni är dig. Grabbar, om ni ser någon, markera dem, okej? Okay? Ja. Ja. Så dör då. Jag ser den! Här är den! Jag ser dem oss! Nej, var den där? Nej. Jo. Nej, det var det inte. Nej. Du försöker jävlas med oss. Ja, det är överallt. Men det kan. Ser ni någon?
Nej, det är lugnt. Hugo, du behöver inte skrika, kompis. Men det är bara halden. Vad är våra kills, grabbar då? Skjut. Vem vill ta laman, boys? Oj. Jag vill lama. Det är folk här. Det är folk här. Han träffade 50, 60, 70. Ja, det ska du göra. Titta, när mina skills har med handen. Jag går ner och pushar dem. Åh jäklar, den har under oss. 24, 24. Och så färdigt. Ser ni jävla? Vänta lite nu. Kan ni hjälpa mig? Gota bredvid oss. Hjälp mig! Ja, ja. Lugn och fin. Aj! Jag har crash. Vad är de? vänta kan lite. Kan ni hjälpa mig? Du får lugna dig, Hugo. Jag är ung. Men jag... Vad är de? Jag är över dig. De är döda här, vänta. Jag kommer, hörni. Jag kommer. Vänta lite. Vänta lite. Jag har big fight med honom. Jag kommer. Men du är död! Ja, nu får du lugna ner dig. Du dör, ja men det är lugnt, vi måste döda de andra först, kompis. Han knockad, ägd. Så, jag kommer. Jag kommer. Oj shit, jag har jättelite med. Jag ser dig! Nej, vänta, lyssna nu. Hallå? Kan någon nu rösta mig? Ja, jag kommer. Du är lugna ner dig nu, Hugo, vi tar det lugnt. Oj, oj, oj. Dog du igen? Vänta lite nu. Här, ja, ta denna. Ta denna. Här, ta här. Nej, ta den. Där är den där! Ja. Där är den. Det där får du igen. Jag. Ja, vänta, vi kommer att ta dig. Det är kaos. Jag hör ju ingenting, kompis. Vänta lite nu. Ja, vi kommer resta dig strax. Där ligger Shaggen. Jag kommer ta Shaggen bara, grabbar. Lyssna nu, grabbar. Nu måste vi in till zonen. Vi tar helikoptern. Det är till dem. Ja, död. Nice. Men ni måste springa. Vänt, ja, vi kommer. Ta helikopter, grabbar, okej? Okay? Helikoptern ska vi ta. Det ligger en big king här. Där är ni. Folk är här taggad. Han är själv. Aj, nej, stick inte. Helikopter, dra! Han är död. Du glömde. Nice, ta helikopter nu. Kom nu. Nu måste vi döda folk, nu kommer bort där, kom hit. Aj. Fort, in, kör. Kör! Vad är det som händer egentligen? Nu måste vi ressa. Jag lägger shaggen till dig här. Nej, det är folk bakom oss, jag lägger inte shaggen. Kom. Vänta lite, kompis. Han är cracked. Fan också! Varför kan jag inte bära dig? Jag har. Ja, du kan få den strax. Nej! Jag skjuter på dem! 60? No, dinkad. Crackad. Lugn. Crackad! Oh, lugn. Jag fick han! Nej, det var inte du som fick honom. 2, 1. Det var 0 sekunder kvar. Snyggt. Men kan du ta mig nu? Jag ska komma på dig. Upp på high ground.
Nej, nu får du lugna ner dig kompis. Lite lugn. Jag hör ingenting. Nej, du kan inte gapa så mycket. Jag hör ingenting kompis när du gapar. Få lugn och fin. Vi hinner spela ett till game. Men du får lugna ner dig lite Hugo. För jag hör ingenting när du skriker. Okej? Okay? Det var bra spelat grabbar. Vi kör igen. Kevster. Ja, jajamän. Jag följer dig på TikTok. Gör du det jävla kung? Jag är fan bäst på TikTok eller? Nej, ja. Du är stämd. Jag går fram. Kör, pusha bara. Har vi inte köpt dem? Jag tar den sista som står på. En är död här, jajamän. Gjorde du det? Du får köpa oss. Där är någon vanlig spelare tror jag. Kan du hålla dem? Ja. Men det är mina lejs. Det simmar ju folk här. Så han har ett HP. Men varför träffar jag inte den? Wow, vänta lite. Du har den. Så han är död. Nu måste vi dra grabbar. Kom nu då. Jo. Jag är det ännu mer folk? Skämtar ni eller? Hur många är det där egentligen Alex? Ja, ah, pushar du. Jag hade inget fel. Jag har 4-4-1. Nej. Sam också! Han är här! Han är här! Nice. Kom in! Nej, dubbeltimman. Nu kör vi. Oh, jävlar. Följ vakt mig! Varför skriker du hela tiden? Nej, jag vet inte. Så de har lämnat där. Vattnet en. Jag kan inte göra eld igen. Det enda. Jag kan inte stink i bomben. Det måste vara en av dem. Ja, jag vet. De är där borta. Ja, de är två stycken. Om ni hittar näcket, då kan jag ta det. Jajamän. Hallå, han simmar iväg. Men det är för att han inte ser dem. Här är han. Nej, vad fan. Nej, boys. Jag träffar 30. Bra. Aj, aj. Nej. Vad händer? Jag tror det är rocket på dem. Kasta, kom, vi pushar upp. Då skjuter ni honom. Du skjuter ner mig? Ja, det är lugnt. Det är ingen fara. Gå upp och ta hopp av han. Nej, jag vet. Hoppa upp och nej! Kan du köra matchen utan skrika? Tack! Om ni ser folk grabbar så måste ni marka dem. Jag har det! Du ska ju inte skrika. Vi kommer. Jag tar honom. Kom med. Kan få ta honom. Nu får du lugna ner dig Hugo. Okej, men kan vi ta mig först? Kom Allan. Men kan jag få vapen då? Fan, ska jag ta det här med ett HP? Har du ett? Någon av oss hade kärnan. Jag var inte kör ner, så jag ska gå ner ändå. Okej, hej då Hugo. Men ta mig. Ha en grym födelsedag kompis. Men ta mig. Jag nejdar dem, det är mina nejs. Yes. Har du ett HP? Viktigt. Vänta mig. Simone. Ja. Ta era grejer så tar vi helikoptern grabbar. Jag tar helikoptern. Nej, jag har inte toalett. Ja, men toaletten kör du åt fel håll kompis. Kom till mig nu. Alla kommer till mig. Allan. Ja. Nej. Kom igen Allan. Nice. Ja.
Bumbi, Hugo, och här, kom hit. Stanna nu då, Bumbi. Kom hit. Jag kommer hoppa skit. Nu får du komma hit, grabbar. Nu måste vi vinna här gamen, grabbar. Nu kör vi, boys. Jag har chaggen sen med. Nu kommer en helikopter. Kan vi mangla den? Mangla den. Jag kommer. Nu då. Vi borde ta dem. Jag tar kanske 24 utan kill. Kom, ja, kom så kör vi. Ja. Gör det där, för din kompis är med alltså. Hallå, men de har någon tjocka, kan jag få en då? De är jättelåga, grabbar. Vänta, nej, en sniper! Nej, bär iväg mig, Bumbi. De är jämt i Allan, bygg Allan. Jag ska kolla på dig. Ja, Hugo, nu får du vara lite tyst, kompis. Annars hör vi inte, för du skriker så mycket. Ja. Nej, vänta lite. Kan du krypa bakåt? Nej, vad fan. Jag får ta dig strax. Jag har det. Nice, kan du heala Alex? Ja. Gör inte om han dör, för han kan komma med mer. Nu är mina mad slut. Nej! Akkord! Crackad! Knockad! Kan du heala? Ta korten! Kissa! Vi bygger in oss i en box, så splittar vi matchen till varandra. Ja, jag kommer splitta här. Du kan splitta där sen. Och du hade massa match, nice. Allan. Nej. Hallå, det är fullt här i huset. 39. Det är fatt! Tocken! Nice, jag fick upp er. Ni får springa och luta grejer själva nu, grabbar. Fan, Kepsa. Ja. Spring bara in i ring. Är klar. Ja, vänta lite. Jag kommer lägga meds till dig, Allan. Så att jag får fullt HP nu bara. Jag droppar dem. Eller... Där är med jag! Ja, Hugo, nu får du lugna ner dig, kompis. Jag hör ingenting. Nej! Allan, ut i stormen nu. Upp på berget, Hugo. Vi healar. Alltså, jag har bra loot, jag har 50 i byt! Varför ramlar jag ner? Nu vinner vi, grabbar, kom igen nu! Det nu är det bara... Behöver du hjälp? Kan du hjälpa upp Hugo? Nej, jag är uppe! Där springer folk! Jag behöver match. Ja, jag hugger match. Vi har high ground, alltså vi kan bara softa. Bli inte snipad, grabbar. Han knockad. Ni kan skjuta sönder. Kan ni maxa dem? Jag springer ner! En Alex. Nice. De är bakom oss. Han är klonkad. Alex här, får du kök? Han är klonkad, kom igen nu. Säg till... Jag bara... Nej, vem hade minis? Allan, jag. Allan, den bakom oss. Hallå, en på oss. Han taggar 48. Look! Nice, snyggt, Allan. Är det någon där? Hallå, jag behöver by. Han är finishad. Han är drummen och allt. Han här är ganska bra på bygg. Oh, nu får du hjälpa han. Nu får du hjälpa han. Ni tar detta. Oh, wow. Han är taggad. Jag har ingen match kvar. Ni kan slå ner han. Vi måste in i zonen, boys. Alltså, jag har inga skott. Jag har inga match heller. Jag kommer komma upp här precis. Spelar ingen roll nu, för jag lever! Nej, jag gled ner. Han död. Vänta. Snyggt. Det är vi mot. Ligg still nu, Hugo.
Nu kör vi. Där är de. Crackad, hajen är upp han. Hajen åt upp han nästan. Han är död. Nu är det bara, nu är det bara en kvar. Det kan ni mot en. Kom igen nu. Nej, ja, men vänta lite nu. Jag vet inte vad de är. Jag har en epic owl, legendary pump. Där. Jag har en grön taco. 28. Och en grön burk ja. Med noll skott. Nu har jag inga mätskrappar. De är precis framför oss. Och crackad. Kom igen, ni tar det för easy. Han är svettig. Jag har inga mät. Ja. Inte jag heller. Jag har inga mät, boys. Nej, alla är... Jag dör i stormen tror jag, eller? Hugg ni han? Slå. Hugg den luften. Woo! Såja! Ja! Yeah, vi fick en vinst till slut grabbar. Äntligen. Bra spelat grabbar. Alex, Allan och Hugo. Bra spelat grabbar.